Hej, jag heter Zoe Lundqvist. Jag är projektledare för universitetets populärvetenskapliga föreläsningar. Och den här våren är det 4 år sedan vi tog det här fantastiska huset i bruk. Universitetet tillsammans med Ingenjörsvetenskapsakademin och LKAB. För att berätta om vad vi gör. För att bjuda på vårt nätverk av intressanta personer, av forskare. Och att dela med oss av vår kunskap. Men också för att vara en plattform för möten, samtal och dialog. Om kunskap, om teknik och teknikutveckling. Olika terminer har vi gjort olika program. Den här terminen har vi på onsdagarna ett allmänt tema där vi presenterar forskning och utbildning inom många olika områden. Och på torsdagarna med start nästa vecka presenterar vi ett av våra strategiska forskningsområden som heter hållbara transporter. Idag ska vi inte prata transporter, eller kanske vi ska det. Vi ska prata om gravitationsvågor. Den här föreläsningen har jag sett fram emot i 2 år, faktiskt. Sen februari 2016, när den där berömda presskonferensen hölls, där man presenterade den stora nyheten. Den här berättelsen som vi ska berätta idag skulle kunna börja Once upon a time in a galaxy far, far away. Men det gör den inte, för det är inte en saga. Men det är ändå på ett sätt så att den börjar på det sättet. Långt, långt borta i en galax för länge, länge sedan händer någonting som påverkar oss idag. Och det är ju så att med fysikens mått mätt så överträffar ofta verkligheten dikten. Det kommer vi att prata om idag. Och det är inte jag som ska prata om det, utan det är Stéphane François som ska prata om det. Lärare i fysik vid Luleå tekniska universitet, avdelningen för tillämpad fysik. Fast jag har en känsla av att det bor en teoretisk fysiker egentligen i dig. Jag önskar er en trevlig och intressant lunch och jag säger välkommen till dig. Tack så mycket. Så roligt att ni är så många som är nyfikna på universum. Och jag ska börja med att försöka förklara vad har egentligen gravitationsvågor och på vilket sätt det funkar. Och sen jag ska fortsätta med att prata om vilken teknologi det var nödvändigt att använda för att detektera dem. Och sen gå vidare med de olika upptäckter som vi har gjort och vilka implikationer det kommer att medföra i framtiden. Den första som har gravitationsvågor. För att förstå gravitationsvågor först vi måste veta vad egentligen har gravitation. Och den första som har undersökt fenomenen matematiskt och på allvar, det är Isaac Newton. Där enligt sin uppfattning vi har en massa, en kropp med massa som alstrar en gravitationsfält och en annan kropp också med en massa känner av fältet på det sättet att den dras mot gravitationskälla med hjälp av en kraft. Och vice versa, om vi tittar den andra lilla massa, eftersom den har en massa, den alstrar också i sin tur en gravitationsfält som den andra känner och som dras i sin tur mot den lilla. På det sättet att vi har en ömsesidig påverkan i form av en kraft som beror på massorna och som är omvänt proportionell mot avståndet mellan massorna i kvadrat. Och här ni ser dessutom att vi har en gravitationskonstant betecknad med stor G här som Newton
har undersökt genom att studera rörelse av himlakroppar i vårt solsystem. Så enligt Newtons gravitation har en kraft. Men sen kom Albert Einstein som uppfattade gravitation istället som en krökning av rymdtiden. Så först, vad har rymdtid? Vi kan associera den med dimensioner, och en dimension motsvarar en information, nödvändig information för att lokalisera någonting eller någon. Till exempel, om vi vill träffa en kompis i en lägenhet i stan, vi behöver veta vars är lägenhet. Så det betyder att vi måste ange en gata till exempel. Och det motsvarar en information som vi kan tolka som en dimension. Men längs gatan det kan finnas hur många olika lägenheter som helst. Så vi behöver en andra information som har ett nummer. Eller eventuellt en annan gata som korsar den första. Den här nummer eller gata anger i vilken nivå längs den första gatan ligger lägenhet. Så här det är en andra information som man kan tolka som en andra dimensioner. Men sen lägenhet kan vara i första våning, andra våning, tredje våning och så vidare. Så vi behöver ange en tredje information för att kunna träffa vår kompis, höjden av lägenhet. Men om vi anger bara de här tre information, vi har fortfarande en ytterst liten chans att träffa vår kompis. Därför han kan vara i lägenhet om 5 minuter, imorgon, eller om en vecka, eller om en månad. Och vi kan vara i lägenhet om 2 dagar, eller 2 veckor och så vidare. Så här vi behöver ange en fjärde information som är en tidsinformation. Så det betyder att vi lever i en värld, vi uppfattar vår värld som en fyradimensionell värld. Och enligt allmän relativitetsteori, Newtons teori, tiden uppfattas precis på samma sätt som... Ursäkta, här, jag har hoppat över här. Vi har vår 3 rymddimensioner. Tyvärr för att ange den fjärde dimensionen, vi skulle behöva rita en fjärde axel som är vinkelrätt mot de 3 andra. Så här vår hjärna har svårt att föreställa en fjärde dimension. Så vad vi gör för att underlätta förståelse, vi komprimerar våra 3 rymddimensioner i 2 i en plan. Här. Och istället den tredje axel vi ersätter med tidsaxel, tidsdimension. Och som jag sa tidigare, i den Einstein allmän relativitetsteori, tiden tolkas precis på samma sätt som rymddimensioner. Det finns ingen skillnad. Men problemet är att när man ser vår koordinataxel här, vi har 2 dimensioner som har meter som en 1 och en tredje dimension som har sekunder. Så vi kan inte behandla tiden på samma sätt som de andra om vi har inte samma enhet. Så det betyder att här vi måste omvandla sekunder från tidsaxel i meter för att kunna smälta ihop den här dimensionen med rymddimensioner. Och det sättet man kan göra det är att helt enkelt multiplicera en hastighet som är i meter per sekund gånger en tid som är i sekunder. Och på det sättet vi kan få meter för enhet. Men i vår skala vi har som enhet för tiden, vi brukar sätta 1 sekund. Om vi multiplicerar 1 sekund med vilken hastighet som helst, eftersom hastigheten kan variera, det betyder att vår tidsaxel skulle ha en varierande enhet. Det skulle vara svårt
att ha en uppfattning av rymdtid om vi har en helhet som förändrar hela tiden. Fast det finns en hastighet som inte förändrar, som är en konstant, och det är ljushastigheten. Så om vi multiplicerar vår sekund med ljushastigheten, som är en konstant, vi kommer att ha en rymdtid enligt allmän relativitetsteori. Den enda skillnaden är att längst y- och x-axel vi har 1 meter som enhet, men längs tidsaxel vi kommer att ha 3 miljoner meter. Enhet kommer att motsvara 3 miljoner gånger större enheter i de andra axlarna. Så vi kan anta att universum badar i en slags fyrdimensionell vävnad. Och vidare, för att bygga sin allmän relativitetsteori, Einstein har använt några postulat, och den första det är att ingenting kan färdas snabbare än ljushastigheten. Och här, det är en stor skillnad med Newtons teori som säger att när vi ser en gravitationskälla, en kropp med en viss massa som alstrar en gravitationsfält, när den här gravitationskälla rör sig, hela sin gravitationsfält rör sig precis i samma takt som kroppen. Det finns en slags simultaneitet i förändringar. Så, till exempel. Och det är någonting som vi har aldrig observerat i naturen. Däremot, för Einstein-teori, eftersom ingenting kan färdas snabbare än ljushastigheten, när kroppen rör sig, gravitationsfältet kommer att röra sig, men inte i samma takt som kroppen själv. Det kommer att finnas en viss tidsskillnad som motsvarar att gravitationsfält kan inte röra sig snabbare än ljushastigheten. Det betyder att om vi har en kropp här, ser ni här, jag upprepar, vi har en första känsel av våg i den här förändringen. Så det betyder att om vi sätter en liten kropp i en viss avstånd från gravitationskälla, om den här gravitationskälla rör sig, den andra kropp som har en viss avstånd, den kommer inte att känna omedelbart den här förändringen. Förändring kommer mot vår kropp med ljushastighet. Så det kommer att finnas en viss tidsskillnad beroende på i vilken avstånd kroppen som påverkas av gravitationskälla är. Och en andra postulat är att alla kroppar som faller följer den kortaste vägen. Så till exempel om jag lämnar ett föremål, den kommer att fara rakt fram i en rak linje. Den kommer inte att snurra åt vänster, höger och så vidare. Och den här rak linje, det är den kortaste vägen i en så kallad platt rymdgeometri. Det betyder när vi har någonting som är plan, i ett plan, den kortaste vägen är en rak linje. Men om vi har att göra med en krökt yta, den kortaste vägen är inte längre en rak linje, det är en så kallad geodesik. Ursäkta för min brukning. Och vad har en geodesik? Till exempel här, om man vill använda den kortaste vägen från ekvator till polen här, vi måste följa longitudin. Och detsamma när man vill gå från en punkt längs ekvator till en annan punkt längs ekvator, den kortaste vägen kommer
kommer att vara längst ekvator. Varför? Därför att vi följer en cirkel vars centrum motsvarar precis sfärens centrum. Till exempel här i bilden, den blåa sträckan motsvarar inte den kortaste vägen från en longitud till en annan. Därför den följer inte en cirkel som har en centrum som motsvarar sfärens centrum här. Så nu om vi undersöker den här andra postula för en vanlig kaströrelse, vi ser att i rymddimensioner, om man studerar den här kastbana, det motsvarar inte en rak linje, eller hur? Och inte heller en geodesisk. Det ser ut att vara en kurva. Men om vi undersöker, vi analyserar den här kastbanan istället bara i rymddimensioner utan i en rymdtidsdimensioner, det är bara att addera en axel, tidsaxel som är vinkelrätt mot y- och x-axel och drar den och motsvarande tiden som det tar för föremål att resa kastbana. I så fall, den här kurvan, den kommer att stretchas längs tidsaxel på det sättet att ni ser här, det kommer att vara nästan en rak linje. Inte riktigt. Den kommer att vara en lätt kurva, en lätt böjning. Varför? Därför att här vi ser längst ner här, vi har vi har x-axel, horisontell axel, och vi har vår vertikal axel y som motsvarar höjden för kastbana, och den andra axel motsvarar tidaxel. Om vi har en kaströrelse som varar 2 sekunder, i vår allmän relativitets rymdtid, 2 sekunder, det motsvarar 2 gånger 3 miljoner meter. Så ni ser att de här 6 miljoner meter på längst en axel har mycket större än till exempel 20 meter i horisontell axel och 5 meter i vertikal axel för en vanlig kaströrelse. Så det betyder att här, i den här figuren som jag visar, jag var tvungen att använda olika enheter som är 10 000 större än längs x- och y-axel för tidsaxel. Därför annars vi skulle få den här röda kastbanan, den skulle följa tidsaxel. Vi skulle inte ens kunna se den här lätta böjningen av den här kurvan. Men i alla fall, det är inte en riktigt rak linje. Och den här skillnaden, det reflekterar jordens påverkan på rymdtid. Det betyder att jorden har en viss massa, och det betyder att den kröker rymdtid enligt allmän relativitetsteori. Men den här böjningen, den är jättesvag, trots att jorden har en ganska omfattande massa. Ett annat exempel, det är för solen, som har mer än 333 000 tyngre än jorden. Den orsakar en böjning av ljuset, men om ni tittar med vilken vinkel motsvarar den här böjningen 1,75 grader, det är ingenting. Det är inte så mycket, trots att solen är jättetungt. Och den här den observationer som vi har kunnat få under en solförmörkelse i början av 20-talet, och som bekräftade den här krökning av rymdtid från allmän relativitetsteori. Så det var en stor framgång för Einstein. Och en annan bevis, det är gravitationslins. Så vad vi ser här, vi ser en ljus i form av en cirkel. Det motsvarar
en galax eller en tyngd objekt bakom ljuset som vi ser i centrum. Och det ljuset i centrum som kan vara en galax eller en massiv föremål som böjer ljuset som kommer från galaxen som finns bakom. På det sättet att här vi ser en krökning längst upp och längst ner av den massiva föremålet och sen det finns en fokus. Om jorden råkar vara precis i fokus här, vi får den här bilden. Så hela ljuset från cirkeln motsvarar samma objekt. Så en sammanfattning här det är att rymdtiden har en slags vävnad, rörlig vävnad som förändras med massa. Och vad händer om solen försvinner? Eftersom det är solens massa som kröker rymdtid, om solen skulle försvinna på en gång här, i mitten vi skulle ha igen en platt rymdtid, på samma sätt som vi ser i varje hörn här. Men eftersom enligt postula att ingenting förändras snabbare än ljuset hastighet, den här förändring, den skulle komma till jorden 8 minuter efter. Därför jorden ligger 8 minuter år från solen. Så det betyder att här vi skulle få en platt rymdtid i centrum som skulle förändras från den krökning som vi ser mellan solens och jorden till ett platt. Och den här förändringen skulle resa med ljuset hastighet mot jorden. På det sättet här vi kan se en viss våg. Så vi kan kanske se den första videon. Så här vi har jorden som snurrar kring solen och här solen har försvunnit. Så vi har en platt rymdtid i mitten, men sen den här förändringen kommer mot jorden i form av en våg här. Och sen jorden känner den här förändringen och den fortsätter sin resa i en rak linje. Tack. Så det betyder inte här i detta sammanhang att jorden snurrar. Jorden snurrar inte, den går rakt fram. Vad som gör att jorden beskriver en cirkel, det är själva krökningen av rymdtid. Så som vi såg med i video, om vi tar bort solen och vi har en rymdtid som blir platt utan påverkan av någon massa, jorden kommer att fortsätta rakt fram. Men den här gången, rakt fram för en platt rymdtid, det är en riktigt rak linje. Medan rakt fram för en rymdtid som böjs, det blir en cirkel här. Så nu, vad har en våg? En våg alstras från en accelererande rörelse. Så till exempel, jag har en rep här. Tack, så jag kan. Beroende på hur jag ska röra min arm. Ni ser att så det är inte helt tydligt, men vi ser vågdal och vågberg. Och de här vågdal och vågberg kommer att ha olika form beroende på om jag snurrar eller går upp och ner och så vidare. Så den här rörelsen från min arm sprider sig längs repet och fortsätter. Och
När jag slutar röra mitt arm, ser ni, hela repet slutar inte röra sig på en gång. Det finns en del av vågor som fortsätter resa sig längs repet trots att min arm har slutat. Det är precis vad det händer. Om solen skulle försvinna, vi skulle fortsätta se en slags vågor som kommer mot jorden. Men här, det är inte längre en mekanisk våg som jag gjorde med min arm här. Det är själva rymdtid som ändras. Och det sker precis på samma sätt med elektriska laddningar som vibrerar. De skickar inte längre en mekanisk våg med repet utan en elektromagnetisk vågor. Kan se. Så här. Tänk att istället att ha armen som rör sig, det är en elektrisk laddning. Partikel med elektrisk laddning som rör sig, den skickar iväg, den alstrar en elektromagnetisk... Kan vi komma tillbaka lite och pausa? Så nu du kan... Så här. Om... Jag vill åka för. Om vi ersätter den magnetiska fältet horisontellt och den elektriska fältet vertikalt med vår rymdtid. Den här gravitationsvågor kan tolkas som samma typ fenomen, men istället att ha en elektromagnetisk våg, vi har ingenting som sprider sig genom rummet. Det är själva rummet som svänger. Så här det finns ingen elektromagnetisk vågor, ingen foton som reser. Vi har en tomrum, en slags vakuum, och det själva nätet har horisontell och vertikal som svänger, som rör sig. Här är principen med gravitationsvågor. Tack. Och om det sker med elektriska laddningar tänkte Einstein alltså att det skulle lika gärna kunna ske med rörande föremål som har massa som laddning istället för elektrisk. Jag menar, vi rör repet beskriver vågor. Vi rör en elektrisk laddning, den skickar iväg elektromagnetiska vågor. Varför om ett föremål med en massa som rör sig skulle inte skicka någon våg i form av rymdtid eftersom massa kröker rymdtid. Det verkade rimligt. Och det visade sig att teoretiska beräkningar 1915 utifrån hans allmän relativitetsteori förutsatt spridning av rymdtidsvågor. Så det betyder i så fall att en gravitationsvåg har en vibration av rymdtid, vilket skapar en övergångsförändring i universums geometri. Nästa video här, tack. Så här vi har en... Så här det är överdrivet, men när vi har en gravitationsvågor som passerar jorden upplever en följd av utsträckning och komprimering i alla direktioner här, alla riktningar här. Tack. Det är som att vi har ett väv som sträcker sig och sen komprimeras och sträcker sig i vinkelrätt riktning. Så. Och en gravitationsvåg utlöses av en kataklysmisk gravitationshändelse. Som vi har sett tidigare, det krävs oerhört mycket massa för att kröka rymdtid. Så det betyder att det skulle kräva jättetungt föremål och med en ganska kraftig dynamik för att kunna orsaka gravitationsvågor som vi skulle kunna mäta.
Till exempel som en kollision mellan två svarta hål. Tack. Så här. Jag har ett exempel där två svarta hål snurrar, roterar mot varandra och de närmar sig så småningom. Så när de roterar mot varandra och närmar sig, de roterar allt fortare. Och det svart hål brukar vara jättetunga himlakropp. Och vi ser här den motsvarande frekvens, med vilken frekvens det böjer gravitationsvågor. Och här vi hamnar i den slutfas just före kollision, fusion, här alstras de kraftigaste gravitationsvågor. Tack. Och dessa deformationer av rymdtidens geometri sprider sig med ljusets hastighet. Och det minskar med avståndet från källa på samma sätt som vattenvågor. Så om ni ser här, om vi släpper en sten i vattnet, bredvid stenen vi kommer att uppleva vågor med en större amplitud. Och när man avlägsnar sig från stenen minskar den här amplitud så småningom. Så här det blir en slags challenge, teknologisk challenge, därför att det krävs jättetunga föremål för att orsaka gravitationsvågor med en stor dynamik. Men dessutom, om de är ganska långt ifrån jorden, det blir jättesvårt att upptäcka de här gravitationsvågor därför att de minskar med avståndet. Så här jag kommer till teknologi bakom upptäckten och på vilket sätt vi har löst den här utmaningen. Två laserinterferometer, Gravitational Wave Observatory, så kallad LIGO, har byggts i slutet av 90-talet med en uppgradering i 2015. Det är en i Hanford, Washington och en i Livingston i Louisiana. Och det en tredje byggdes i Europa initialt 2003 och en mer avancerad 2016 i Pisa, Italien, som de kallade Virgo efter en galaxkluster-namn. Och på så här vi har vår 3 gravitationsvågteleskop, Hanford, Livingston och Virgo i Italien. Och också vi ser i ljusa blå punkter alla andra vanliga teleskop, de optiska teleskop i jordens yta och de som är i rymden. Så nu vi har 2 olika typer av teleskop. Och på vilket sätt de funkar. Så vi skickar iväg en laser. En laser det har fotoner som har i koherens, som svänger med samma amplitud, samma frekvens tillsammans. Och de träffar en första spegel som splittrar den här lasern i 2 strålar längs 2 armar som är vinkelrätt, som har 4 kilometer lång för LIGO och 3 kilometer lång för Virgo. Och sen de reflekteras av speglar och kommer tillbaka och reflekteras igen. Och detta 75 gånger innan de kommer tillbaka och sen de fortsätter mot
en skärm som vi ser längst till höger. Och laser och avståndet i armarna har... Hoppsan, vad hände här? Aj. Ja, ursäkta för... Men vi kan visa video sen. Ja, så. Här ser ni här splittras i två delar. Och om anläggningen detekterar en gravitationsvåg, längden för de två armarna kommer inte att vara samma, den kommer att variera. En kommer att utsträcka medan den andra kommer att komprimeras. Så här vi har laser som reflekteras. Och sen de kommer mot skärmen. Och som jag sa tidigare här, avståndet har räknat på det sättet att de två strålar som kommer tillbaka här interfererar destruktivt. Det betyder att de har två vågor som är omvänt. På det sättet att i skärmen utan någon störning vi skulle inte se någonting. Vi skulle inte se någonting. Däremot om det finns en gravitationsvåg som kommer, den här destruktiv interferens stör och vi skulle se någonting på skärmen som skulle visa att här detektor har påverkats av en gravitationsvåg, en förändring i rymdtiden. Men eftersom de här signaler, de här jättesvag, vi har några problem att lösa eftersom det finns mer än 100 000 inhemska signaler som kan detekteras av detektor. Som lufttryck, temperatur, magnetiska och elektriska fält, jag kommer tillbaka med min ljud, seismisk aktivitet vid låg frekvens mindre än 10 Hz. Termisk rörelse från själva spegeln vid medelfrekvens har det mellan 10 och 200 Hz. Någon kvantfenomen som osäkerhet från fotonens ljud som når dioder i detektorer vid hög frekvens, det betyder högre än 200 Hz. Och det finns också den återstående signalen som är fortfarande skadad av datorljud och som kallas glitch. Och problemet är att glitch har samma fingeravtryck som gravitationsvågor. Så därför var det nödvändigt att bygga 2 detektorer flera 100 mil från varandra för att kunna eliminera dessa glitch. Via korrelation mellan detektorer man kunde jämföra. Och om vi har samma form interferens i de bägge två detektorer, vi kan se, okej, här, det kommer inte från, störningen kommer inte från dator och så vidare. Och för att minimera fotonens osäkerhet, som vi kallar det på engelska shot noise, används en 1 megawatt laser. Så det betyder att vi har använt många fotoner och många fotoner minskar osäkerhet. Och för att eliminera lufttryck och ytterligare påverkan av atmosfären, vi har sugit ut luften utifrån armarna för att få
en slags vakuum. Och en liten anekdot, det tog 40 dagar för att suga ut luften från armarna. Och på det sättet vi har nu de näst största maximal vakuum efter den som vi har i partikelaccelerator i Schweiz. Och dessa störningar från omgivningen har upp till 1000 gånger kraftigare än gravitationsvågor. Men man vet det är okej, tack. Men man vet deras frekvens, man vet deras mekaniska egenskaper och på det sättet de kan elimineras av algoritmer som vi använder i detta program. Och vi har 2 slags algoritmer som vi kan använda. Det anpassade filtret handlar om att leta efter en liten del av signal som när den justeras nära parametrarna är identisk med den lösning som hittades av Thibaut Damour här. Så det är därför det kallas parametrisk. Det betyder att vi utför en beräkning, men innan vi kan göra det, vi sätter i algoritmen speciella parametrar som till exempel hur tungt föremålet har, vilken dynamik den har och så vidare. På det sättet, utifrån de parametrarna, algoritmen kommer att visa en viss slags våg som kan jämföra med vad vi detekterar. Om vad som observeras sammanfaller med modellen, det är en chans att det handlar om gravitationsvågor. Och i den generiska algoritmen, Klimenkos, glömmer vi den explicita lösningen för att leta efter allt som liknar en så kallad chirp, modulerad frekvens i signalen. Här fördelen med Klimenkos algoritm det är att den har mer generellt. Det betyder att den kan detektera, den handlar om en bredare spektrum av gravitationsvågor, men nackdelen är att den kan inte vara lika känslig som den parametriska algoritmen. Den kan missa några signaler som är för svaga. Däremot med parametriska algoritmen, till exempel om vi bestämmer från början som parameter, det kommer att handla om kolliderande neutronkärnor. Den här algoritmen kommer inte att kunna identifiera gravitationsvågor som kommer från svarta hål istället neutronkärnor. Och vi har också en annan ambitiös projekt. Laserinterferometer spatial antenna, LISA, som förväntas vara i drift år 2034. Och hade den motsvarande Hubble-teleskop för vanligaste teleskop. Det betyder att här vi kommer att skicka i rymden 3 satelliter som kommer att placeras i form av en liksidig triangel med armarna som är jättelångt, 2,5 miljoner kilometer. Och på det sättet, det här systemet, den har fördelen precis på samma sätt som Hubble-teleskop som inte stör av atmosfären, jordens atmosfär. Här, LISA kommer inte att störas av jordens eller mänsklighetens aktivitetens. Men det finns också en challenge här, en utmaning, det är att de här satelliter måste röra sig jätteexakt med en stor noggrannhet mot varandra, därför att de kommunicerar via en laser som måste nå satelliter i en viss område av satelliten, 2,5 miljoner kilometer skillnad. Så här det är inte så lätt. Men å andra sidan, eftersom
med hjälp av de här långa armarna vi kommer att kunna detektera gravitationsvågor som är mycket svagare eller som ligger mycket längre än vi kunde detektera på jorden. Till exempel av storleksordning nanohertz som förväntas skickas av supermassiva svarta hål. Och på vilket sätt de kommer att röra sig, de här satelliterna. Så ni ser, de kommer inte att snurra omkring jorden. De kommer att följa jorden med en avstånd av ungefär 50 miljoner kilometer. Och varje sidor av triangel motsvarar ungefär 6,5 gånger avståndet mellan månen och jorden. Så det är jättelångt. Och det är den här längden som kommer att tillåta oss att detektera gravitationsvågor som man skulle inte kunna detektera från jorden, därför det är gravitationsvågor som har en längre våglängd än själva jorden. Tack. Så nu jag kommer till upptäckter. De första gravitationsvågorna upptäcktes den 14 september 2015 klockan 9:50 på förmiddagen. Men meddelades bara den 11 februari 2016, det betyder 6 månader efter, för att vara helt säkert att det handlade om gravitationsvågor. Så vi har undersökt noggrant de här fenomen som dök upp. Och det var 2 svarta hål av storleksordning 29 och 36 solmassa som kolliderade för long time ago. Så den här så länge, long time ago som Soy pratade om, det handlar om 1,3 miljarder år sedan. Så kan ni tänka att de här gravitationsvågor reser sig i rymden under 1,3 miljarder år. Så de hinner minska på det sättet att när de kommer fram till jorden, det är bara en pytteliten del av de primärgravitationsvågor som har skickats under den här stunden när de 2 svarta hål kolliderade. Och just innan de smälte ihop, de här 2 svarta hålen, de hade en hastighet som motsvarade 2/3 av ljusets hastighet. Det är enormt. Så de hade en jättestor dynamik här. Och sen det byggdes en enda svart hål som hade 62 solmassa. Och ni räknar själv här. Det betyder att den enstaka svart hål som resulterade från kollision här, från fusion, den väger mindre än de 2 skilda svarta hål. Skillnaden är 3 solmassor. Och den här skillnaden, den alstrades i form av energi i gravitationsvågor. Så den här mängden energi, 3 solmassa, rent energi, det är enormt. Det är någonting som vi har aldrig observerat förut. Men trots den här enorma mängden energi i form av gravitationsvågor som sprider sig i 3 dimensioner i rummet här, efter 1,3 miljarder år, det kom på jorden och rymdtidens deformation som detekterades var av storleksordning 10⁻⁻21 av en del. Så för vissa uttryck i exponent i potens, det säger ingenting. Men vi ska... Ja, för att visa här snabbt vad det motsvarar 10⁻⁻1 här. Ni ser människa här. 1 meter och vi fortsätter
myror, här molekylär. Och vi fortsätter här, virus, här den största molekyl DNA. Och här nu vi har i atomnivå och ni ser längst ner till höger i potens. Här vi har lämnat atomer, nu vi har i atomkärnor. Nu vi har inte längre i atomkärnor, vi har i partiklar själv och nu vi kommer fram till de största kvarkar. Och vi fortsätter. Här vi har neutrino och här. Så. Den här förändring motsvarar den här storlek. Tack. Så det är som till exempel att mäta avståndet mellan vår sol och vår närmaste stjärna, Proxima Centauri, som ligger 4,5 ljusår med en noggrannhet av en årsstrå. Men vi har lyckats detektera det. Och det var Klimenko-algoritm som tillåtit den första detektionen. Sen den 14 augusti 2017 klockan 10.30 första gravitationsvågor som detekterades samtidigt av LIGO i Amerika och Virgo i Italien. Och här, det är intressant därför den här simultaniteten tillåter en noggrannare lokalisation av källan tack vare en slags triangulering. Det är samma princip som med GPS, med satelliter omkring jorden. Så här det var fusion av två svarta hål med 30,5 respektive 25,3 solmassa på avstånd 1,8 miljarder år sedan. Och sen, 3 dagar senare, den 17 augusti 2017 klockan 12.41 första gravitationsvågor från fusion av två neutronkärnor som hade mellan 1,17 och 1,6 solmassa, 143 miljoner ljusår avstånd. Och vad som är bra med neutronkärnor till skillnad med svart hål, det är att de har synliga. De släpper ut elektromagnetiska vågor, man kan se dem. Så här, det var första gången som man kunde koppla ihop observationer från vanliga optiska teleskop med vår gravitationsvågteleskop här. Så här, det var jätteintressant. När man började detektera vågor var stjärnorna cirka 700 kilometer från varandra och roterade med 15 gånger i sekund runt varandra. En vanlig storlek för en neutronkärna, de har en diameter av 10 kilometer. Så kan ni tänka att ett sfär med 10 kilometer diameter som är tyngre än solen och som snurrar, roterar mot varandra med 700 kilometer avstånd 15 gånger i sekunder. Till dess att man inte kunde skilja dem när de var mindre än 100 kilometer från varandra och roterade mer än 200 gånger per sekund. Så som jag sa, det var första tillfället där man kunde associera de elektromagnetiska vågor från neutronkärnor med de gravitationsvågor som LIGO och Virgo detekterade. Och den här gången, det var den anpassade filtermetoden som passade bättre för att detektera svagare signal från neutronkärnokollision. Och här, det var vad vi såg på skärmen. Så om vi tittar just över de två bilderna här i mitten, vi har signatur från störningar, bakgrundsstörningar. Allt som jag pratade tidigare om jordens och människans aktiviteten. Och över vi har de teoretiska modeller som förutsatt vilken form
de här gravitationsvågor skulle om vi skulle detektera dem. Och längst upp här, vi ser vad vi såg i verkligheten på skärmen. De första som såg klockan 9:50 på förmiddagen den här detektionen, de såg de här kurvorna i Hanford och Livingstone till höger. Om man tittar nu i början av den här kurvan och vi jämför med störningar från bakgrund här, vi ser inte någon skillnad. Så här vi detekterar ingenting. Men så småningom, vi börjar se nära mitten här en första vågberg som är lite högre, som inte finns bland bakgrund här. Och sen det fortsätter öka i intensitet här med större amplituder tills vi har maxamplitud där det i samma ögonblick som när de två svarta hål fusionerar, smälter ihop. Och sen gravitationsvågor upphör. Och som ni ser här, om vi jämför mellan Hanford och Livingstone, det finns en viss liknelse. Det är inte precis exakt samma, därför att den här gravitationsvågor, de når jorden med olika vinklar eftersom jorden är sfärisk. Och ja, vi kan till och med lyssna. Vi har detekterat ett ljud också, om du kan sätta ljudet. Så, det låter så här. Det är den typiska så kallad chirp, modulerad frekvens. Så det betyder att under en kort tid vi kommer att ha en ökning av frekvensen som vi ser tydligt längst ner till vänster, samtidigt som en ökning av amplituden själva som vi ser längst ner till höger. Som ger den här ljudet. Så vad det kommer att leda? Det är en slags revolution inom astronomi, därför hittills vi hade bara ett sinne. Det var synen. Med alla olika slags teleskop som vi hade, de kunde detektera samma typ av strålning, elektromagnetiska vågor. Så vi hade gamma-teleskop, röntgenteleskop, optiskt teleskop som detekterade synliga ljus och radioteleskop. Men nu, det som vi har vunnit ett nytt sinne, känsel. Jag menar, här vi kan befinna oss till och med i en mörkt och tyst rum där vår vanliga teleskop kommer inte att detektera någonting. Men nu vi kommer ändå att kunna känna någonting utifrån de här gravitationsvågor. Så här det öppnar nu fantastiska möjligheter för astronomi. Och vår förståelse för universum. Och det ledde först till en Nobelpris för Rainer Weiss, Barry Barish och Kip Thorne. Och det kommer också att öka vår förståelse för svarta hål, neutronstjärnor och andra hittills oförklarliga fenomen som mörk energi och mörk materia. Det kommer att tillåta att räkna ut ett noggrannare takt för universums expansion. Och vi kommer att kunna se längre universum, och längre det betyder tidigare. Och när jag säger tidigare, det är mycket tidigare än vår vanliga optiska teleskop som tillåter oss att observera teoretiskt universum bara 380
1000 år efter Big Bang. Och varför? Därför att mellan Big Bang och den här tiden, universum var så tätt att fotoner som släpptes från elektroner som ville sänka deras energinivå, i samma ögonblick som de släpptes, de absorberades av andra elektroner eller atomkärnor som var i närheten. På det sättet att fotoner hann inte att sprida sig i rummet som var för tätt. Efter den här datum, med expansion i universum, utrymme har blivit större för fotoner att sprida sig fri. Och ljuset har kommit. Men förut, före 380 000 år, universum var mörkt. Men med sitt täthet, den hade en massa. Så det betyder att rymdtiden för universum, den hade en viss krökning. Och med sin dynamik kanske den skickades iväg någon bakgrundsstrålning på samma sätt som vi har redan detekterat elektromagnetiska bakgrundsstrålning som kommer från 380 000 år efter Big Bang. Men den här gången vi skulle kunna observera universum ännu tidigare. Och här jag citerar en mening som kommer från Nobelpristagare Rainer Weiss. Vid någon tidpunkt, inte med detektorerna vi har nu, självklart, hoppas vi kunna titta på universums början. Så här vi har stor hopp med den här ny detektion, teknologi, möjlighet. Och också genom att studera gravitationsvågor vi hoppas lära oss mer om kollapsande stjärnor och många andra fantastiska upptäckter som vi inte har en aning ännu, på samma sätt som när Einstein upptäckte allmän relativitetsteori. Han hade ingen aning att det skulle tillåta att utveckla GPS till exempel. Och ett nytt fönster av vetenskapen har precis öppnats. Så. 3 minuter. Tack. Wow. Jag kan känna många saker i den här situationen. Dels tänker jag att den vetenskapliga verklighetsbeskrivningen skapar en länk mellan fakta och fantasi för människan. Mellan våra sinnesintryck och mellan det som vi bara kan ana någonstans i en begynnelse. Det är häftigt. Jag är övertygad om att det egentligen finns väldigt mycket frågor. Vi är lite kort om tid. Men en fråga tycker jag vi släpper på. Och sen så kommer Stefan att finnas kvar ett tag så att ni kan komma fram om det är något speciellt ni undrar över. Någon som... Nej. Ni vill komma fram sen. Då gör vi så. Och då ska jag göra så att jag först tackar dig. Och sen ska jag säga någonting om vad som händer i nästa vecka. Ljus har vi pratat om. Så ljus får du av mig också. Tack så mycket. Tusen tack för att du tog dig tid. Du är en fantastisk lärare, Stefan. Ja, tack. Tack så mycket. Tack.